är framme till banan. Ny bana idag. Det blir supercrossbana också. Lite längre varvtid än de vi haft innan. Vilket jävla ställe alltså. What are you thinking? Supercross track. Supercross? Yeah. Gonna hit some big jumps. Jeff, du är ute och kör. Jag har kört... Säger vi tidskval. Så han har tagit tid på mig och nu ska jag ta tid på honom. Så... Ja, banan är jäkligt rolig faktiskt. Whoopsen är konstiga. De är... Eller de första är lite större och sen så blir de små. Och så blir de kortare emellan så det är svårt att liksom hålla på och tajma dem, men... Det funkar. Och som sagt, banan är jävligt rolig. Det är stora jävla hopp har jag. We do a roll lap start. Yeah. Is mine going? Yes, sir. Okay. Det är rätt jävla fett alltså. Och de gamla Laude, ja. Det är jävla cykelbana. Så vi tränar för arenacross. Så kör vi bara på halva. Så att det blir liksom samma längd som en arenacrossbana. Ja. Vi kör till crosshopp och allting. Så att det är typ samma skit. Där var det hårt. Ja, ingen av oss får hans bollarna till att trippla den stora där. Därför hoppar jag lite på sidan bara för att känna farten. Jag tror inte jag kommer göra det nu, men kanske sen. Vi får se. Handen har han nu. Jag kan inte hålla i.
crazy. Yeah, that was the first session where I felt like the time went by fast. All the other times I've been out for like 2 minutes and I'm like, I've been out for 30 now. Like that at the races, you're gonna win some main events. That was flawless, dude. Thank you. Yeah. I started making mistakes at 5 minutes. I was like, dude, I'm fucking done. As soon as I would get just a little bit out of shape, like I didn't have the upper body to keep myself in position. Yeah. Which I kept like finding myself up here. I was like, fuck it, dude. Yeah. This time I was like, just do everything, yeah, and the whoops just charge, yeah. But it's a good sounding bike, yeah. Bob. Klara för idag, en liten Recovery Extreme fairing dryck blandad som har återhämtat sig snabbare. Allting lastat. Jag är nöjd med dagen. Skulle vilja köra lite till, men känner det är bättre att avsluta på topp och sen ha en bra nästa dag istället för att köra slut sig. Men sista passet kändes det riktigt bra faktiskt och började liksom hitta ett flyt i banan. Behöver inte tänka så himla mycket i alla hopp och så vidare. Men ja. Hello Jeff! Listen to that pussy purr. Brrr. Hemma igen från banan. Det har varit en ganska lång dag. Det var 3 timmar till banan. Körde ganska länge. Sen så var det mycket trafik hem. Så det tog typ 4 timmar ish att komma hem igen. Men det har varit en bra dag. Idag körde vi samma upplägg som ni gör på tävling i princip. Vi körde en längre uppvärmning. På tävlingarna så har du cirka 10 minuter uppvärmning kanske. Vi körde 15-20 minuter ish. Vi körde på hela banan. Men sen så sa Jeff att det är bättre vi kör halva bara. För att det ska vara så likt arena cross som möjligt. Vilket det är det vi ska tävla nu om 3 veckor kvar ungefär. Så körde vi 2 stycken tidskval. Jag tror jag körde på 31-2 ish. Jeff körde på 32-0. Så
Sådär, ungefär-ish. Ja, hade de två sektionerna. Sen så körde vi ett kval hit, vilket är 7 varv. Och sen så körde vi 2 stycken main events som är 14 varv, tror jag. Ungefär. Det är ju, alltså jämför man med motocross så är det väldigt lite körning och kort körning. Men supercross, arenacross speciellt är så himla intensivt så att du får liksom en maxpuls nästan direkt. Eftersom det är intensivt, det är adrenalin, du måste tajma allting perfekt hela tiden. Gör ett misstag så ja, landar du liksom in i en uppfart på nästa hopp eller så kantar du och slår fram länges. Så det är liksom så mycket som står på spel och man måste vara så himla fokuserad hela tiden för att liksom tajma allting. Så man pallar inte att köra så mycket längre än typ 14 varv, vilket är, vad är det, typ 7-8 minuter. Låter jättelite, men det tar så jäkla mycket på huvudet, framförallt huvudet, att köra på sådana här banor. Supercrossen, deras main event är ju 15 minuter. 2.50 och 4.50 är 20 minuter. Då har man ju lite längre banor också, så då blir det inte så himla intensivt. Men det är, ja, testen jag kör på en supercrossbana en gång så kommer ni inse väldigt snabbt att det är sjukt intensivt. Och 5 minuter känns som 20 minuter på en vanlig crossbana. Men, det var dagens äventyr. Vi ses i nästa video. Ha det gött, hej!